Albin Chargi Mojo Boats. Jag skulle bara snabbt vilja presentera en superbra produkt och en stor säljare hos oss. Den här säljer vi ju hundratals av varje år. Det är en RAM Mounts 109H Swing Arm Mount. Det är ett fäste för skärmar, enheter. Passar alla typer, alla fabrikat. Vi har plattan här under då som byglarna fästs mot. Sen har den två axlar. Den har en axel där och en axel där. Så inte bara får du skärmen lite närmare dig mot fästpunkten. Det är också så att du kan individuellt vrida och ställa vinkeln som du vill ha det då. Och det är väldigt kralligt. Det är inte klassiska RAM-systemet där man har en kula då, B, C eller D-kula. Utan det här blir ju stumt när man väl skruvar åt det och flexar inte. Och RAM brukar säga 9 tum som maxskärm. Eller 10 tum möjligtvis. Men eh, som ni ser i fram på den här båten så sitter det en 12 tums Laurens HDS på. Och vi har aldrig haft några problem med det. Viktmässigt alltså inga konstigheter att köra en 12-tummare. Kanske till och med inte en 13-tummare. Vi, vi har inte provat så många eh, exempelvis tretton 13-tumsskärmar. Men Lowrance 12-tums, Garmin 12-tums och Humminbird Helix 12-tum. Inga konstigheter alls överhuvudtaget. Väldigt robust. Prisvärd. Och eh, en superlösning för väldigt många båttyper.